Michael Johansson, till luck vid smine. Tack för det. Hur känns det att kunna öppna en sån smi i Trellanse? Det är spännande. Det känns väl. Det gör det. Och nu då är finns en ökono museum godkänning kvart kan innebära det. Ja, det innebär alltså som man får det går hjälp från dem nästan. Jag vill lust för Kanada och hvis jag manglar några vitan så är det välkommen i det här. Så det är dåligt. Du nämner Kanada. Har du varit någonstans och någon där vidan? Nej. Kvart lär man så tar man för en till Kanada? Ja, det som jag säger och Lars det är det är så imponerande till att maten där smuja på här ett läsning smir som jag har varit så. Jag ska se dikter han där. Det är bara fantastiskt. Där då. Det är några saker kan gå hjälpa där. Kvart lär du out där eller? Ja, det gör jag. Tar vi näck gästen så stän och smuja sämre sort. Tavlar. Och tar damerna väl? Ja. Tar stor där. Hittar fram med kvart är så atlanen vi smin i projektet. Ända med det så tjäna pengar. Folk kommer in där och så kan man göra och så vänner att jag aldrig ordrar det så. Tack. Har du finns några ordrar långt nu? Ja, det är några bollar ni vill där då. Där då. Är atlan att skolaflockar och alla ståna kan komma vid och hitta hos man arbetar i öppen eld? Ja, det råknar vi flockar för att komma för bojer. Det vant. En av Michael, jag ska locka vid smine och gå etna framme. Tack då.